Faut du pack à Pivot. Prenez! Ok, c'est quand même. Est-ce que vite? War! War! Jag köpte fel grej, men okej. Det är krisigt då. Nå, jungle är så bra. Ja, det är fel främst bara mig, eller hur? Ja. Det är cancer, men ja. Ja, jag är level 2. Gå, Daniel! Jag kommer, jag kommer. Jag kommer, jag kommer. Nice. Go, Dahlia! Oh my god. Fuck. Oh my god. Ni är så reportare. Från NTT, ni är reportare. Oh my god, det är tajt! Well, de gankade mig när det var 2 minuter. Ja, jag trodde att han var fri. Nice, jag tror det. Ja, det där är en sån gang. Sen efter det. Sen efter den, jag ska... Ja. Ja. Okej, det är bara jag. Men Arlin kommer hata Iglis. Snart. Navidad. Här finns ingenting att ha. Lista vidare! Lista vidare! What the fuck? Ja! Nå, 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 nå. Får ni ställa? Nej, det är Morgana. Han dödde inte att bygga mer. Nej, står ni till Kåsa, han fortsätter så. Det är bra. We bangaranga. Det kommer komma alla. Vi, Okej, det är sätt. Okej, han överlever! Hej, alla, vi kör det! Kom hit! Oh shit! Nej, Tony, snälla! Reporta Tony, reporta Tony, reporta Tony! Oh my god, Ey, gank! Ey! Vänta. Ey! Okej. Ey! Ey! Oh my god! Yeah. Grand baby! My Zed. Oh no! Jag har fått en Inte jag, han vill inte bita, han säger nej. Åh god! Gå in och ulta Tony! Det är hjälpen vi förtjänar! Tony kasta på skogen! Jävlar! Du suger fan kugen på en enda! Åh! Dabbruk Daniel! Daniel! Go Daniel! Kör Daniel! Go! Go! Go Daniel! Ja Daniel! Daniel kill! EXD ja! Know your fucking place, trash! Han är död.
face. I'm getting a day in front of boss. Oh my god, one ace again. Come here, push on him. You're trying to be a prank, you know. What's up, come on. Yo, yo, beat this. I've been seeing you for a time. Oh yeah. Om vi vinner, alla är dödda. Nej, jag... Kommer... Nej, du kan inte sikta han. Daniel! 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 Oh shit! Det var bäst nu! Nej! Vad är det? Jens dödda. Du kan inte vara en dag. Yes, please. Stella Jens, oh my god, ja. Oh my god. Ja, det var bra. Det var det där. Nej! Gå in i basen. Spring ut igen. Kom igen, jag ska göra två poäng. Nej, fan. Vad händer? Jävlar, vad skit i fan. Okej, jag får. Oh my god, jag deppade jag. Åh, oh, mitt hjärta. Vänta nu. Ja. Daniel deffar, Daniel deffar finish. Okay. Daniel har sin mur och kina. Nej! Tony! Så. En död. Jag får fan ge av. Kom igen. Ni pantjer, pantjer, pantjer. Jag får fan ge all jag. Finish it, finish it, finish it. Ja, det är fan. Yes! Alltså, yes! What the fuck? Oh my god, we can come back. We can come back. Easy, easy. Easy. Oh, easy, easy. Oh. Det var allt jag kvar i dagen, eller hur? Svigar. Ja, vi, ja. Åh, vi drar, tjena. Daniel.